Mina nästa gäster är inte bara gifta utan också arbetskamrater. Just nu är de aktuella med föreställningen Kids. Ta emot Peter Apelgren och Anna Mannheimer! Jag ska flytta den där. Får ni plats här? Nej. Oh. Tack. Detta är första gången vi har ett gift par som gäster. Vi tänkte utnyttja det för att lära känna er bättre genom att göra den klassiska bröllopsleken. Ja. Vad spännande, det har vi aldrig gjort. Ni har inte gjort det? Nej, aldrig. För ni gifte lite i hemlighet. Ja, inte för oss. Vi visste på det. Ni visste oss. Ja, jag tyckte det var så här. Vad är det nu? Vad står vi här? Och så stod det en präst och han var bra i gasen. På Mallorca var det till slut. Fick vi säga, nu måste du gå, Göran. Men så fick han med sig en flaska av något slag. Han fick med sig det? Han fick det faktiskt. Han snurrade från festen? Ja, han fick den. Ja. Här har vi då era ansikten på två här. Du tar dem, Peter. Yep. Här är din Anna. Ja. Och ni kan leken. Jag ställer en fråga och så ska ni hålla upp. Jag har en fruktansvärd bild på mig. Ja, det är superfint. Så här. Ja, men vi är mogna nu. Vi och så håll upp dem liksom framåt där mot kameran. Ja. Jag ställer en fråga och ni håller upp den ni tycker det stämmer överens på. Och ni gör det samtidigt. Ja. Aha, så ska man. Ja. Vem har sämst morgonhumör? Det var ingen tvekan. Nej. Han är outhärdligt glad på morgnarna. Ja, det är det. Även då. Sjunger grejer. Hur är han på kvällen då? Glad. Full. Vem föreslår att ni ska sätta upp en ny show? Det är Peter. Vem vill helst se på Melodifestivalen? Vem hade varit bäst programledare för Melodifestivalen? Vem tar oftast initiativ till sex? Nej, det är inte alls. Nej. Det är jag. Det är jag. Nej. När du har druckit lite så tog jag en rosévin är bra. Då ska hon klippa mig först. Lite rolig. Ja, frisör, det är det värt. Och så klipper hon katten. Och sen får vi ligga. Ja, i bästa fall. Om vi gör, så när man säger att du är nyklippt så vet man det. Då vet man. En gång om året. Ja. Vem? Vem är mest ekonomisk? Nej, jag vet inte. Ingen av er speciellt. Nej, okay. Katastrof, men den som är minst ekonomisk är nog jag. Okay. Nej, du kan. Nej, du kan inte svara på det. Vem tar blommor och binsnacket med barnen? Okej. Okay. Vem kör bil bäst? Nej, det gör du. Jag kör ju inte bil. Nej, men så det är svårt att veta. Varför kör du inte bil? Eller jag kör inte över 70. Du kör inte över 70? Nej. Okay. Så motorvägar och så får... Där men jag är inte bra på backning, fickparkering. Jag fickparkerar som... Skulle man bara göra det när man körde bil, då hade jag varit världens bästa chaufför. Alltså. Ja. Hon är fickparkeringarnas farbror Melke. Nej. Men han var ju jättebra. Nej, var alltså som skådis, visst var han bra? Ja, som skådis. Alltså löjlig som figur, men han var jättebra karaktärsskådespelare. Vem tål mest sprit? Och vem är roligast? Ja, det är jag faktiskt. Nej, bra jobbat. Ja, jag tror det. Håller du med om det, Anna? Att han är roligast? Jag vet inte, jag tycker han är roligast, men han är gladast. Men är det någon konkurrens mellan det? Alltså... Inte när vi jobbar ihop, men man kan säga att leva ihop. Nu, inte när vi är på scenen tycker inte jag det. Men däremot kan man säga så här. När vi träffades, då var det jag som var stjärnan i familjen. Ja. Absolut. Och det funkade jättebra. Det funkade... Jag var gäst det var hos Christian Lok. Och när jag gick in på den här scenkvällen med Lok, då var det så här. Välkommen in, Anna Mannheimers nya man. Ja, det är inte jobbigt. Men det var det var inte jobbigt för oss alls. Det passar jättebra. Nu är det lite tvärtom, inte lika
bra. Alltså, men nej, jag kan nog bli lite... Har han fått hybris på något sätt? Ja, men han har fått hybris och jag kan... Alltså, men det var ju också, det var faktiskt en grej som hände, det är lite pinsamt. Men det var inte så länge sedan, det kanske var ett halvår sedan, så var jag ute och handlade. Så ringde det på telefon och då var det producenten för det här programmet Dobido. Ja. Och så med en gång blev jag så här, så, du vet ju, har jag sagt det, jag tackar ju alltid nej. Ja. Ja, så jag började så här, ja men vad kul att ni ringer och det är så jättebra. Och Lasse, man säger Lasse, inte Lasse Kroner utan bara, ja, Lasse är ju så bra och allting. Men du vet, jag sjunger så dåligt. Alltså, ni, du ska vara glad att jag tackar nej. Och ni hörde mig sjunga så skulle man, och jag kan inte hela hösten. Och allting, nej det var så bla bla bla, så säger hon så här, ja du, vi sökte Peter, har du hans telefonnummer? Åh, vad surt. På riktigt surt. Ja, men då kände jag mig dum. Men jag måste fråga, det här tycker jag är intressant, för att många par tjafsar ju om ja, disk och sånt där, men ni tjafsar om er katt. Ja, han, ja men han curlar ju katten. Curla katten. Ja, men han, alltså han fick ju Ines jättekatten när han fyllde 50. Hur kan man ge folk en katt när man fyller 50? Och Olga sa, alltså vi har en dotter. Ja. Som du, heter du Olga. Frågade, ja. Vi har en dotter. Någonstans. Och hon sa, pappa du ska få en sak imorgon när du fyller på. Du ska få en sak imorgon. Men säg inget, jo jag måste säga, det är något på K. Det är något på K, A, K, A, K, A, K. Så kajak tänkte jag. Så jag köpte en sån paddel, jättefin aluminiumpaddel och en lila flytväst. Så kommer de med en katt. Men vi fick 10 spänn för alla katter som vi dränkte i Ucklum där jag kommer från. Pessant. Ja, förlåt. Men nu älskar han den, va? Och han håller på med den här katten. Och det löjliga är att Peter, han vill vara populär. Han är ju så konflikträdd så han vill ju till och med vara populär. Han är rädd för sin egen katt. Att inte vara liksom... Den, ja. Och jo, jag kommer berätta det nu. Ja, gör det då. Men vi skulle... Det här är inte sant. Jo, det är det. Fan har det kallat. Förlåt, va? Vi skulle måla golvlister hemma och då eftersom Ines rantar efter Peter hela katten. Tiden, Ines heter katten, så måste vi låsa in henne i ett rum då så att hon ska kladda ner sig och Peter får låsa in henne i sovrummet och så då börjar hon jama så här, pappa, pappa, så han får grejer i öronen då så han inte ska bryta ihop och så hoppar hon på handtaget så Peter ställer dit en pall och böcker. Kursor ska komma ut. Och så var jag tvungen att åka iväg och jobba på radion. Så jag gick iväg. Men kommer på att jag har glömt bilnyckeln. Så jag är väldigt tyst av mig. Kommer tillbaka in. Då är Peter Apelgren ensam i hemmet. Och tror sig vara ensam med sin katt. Då ser jag när jag smyger in. Eller smyger. Jag gick helt vanligt. Men Peter hör inte. Han tar bort de här böckerna. Då, för då ska ju Ines släppas ut. Det är torkat och klart. Tar upp, och bort pallen. Öppnar dörren. Ställer sig ner och säger så här. Nej men. Har hon låst in dig? Dumma matte! Så kommer hon så tyst bakom, va? Hon kommer så tyst. Fattar du, han mörkar för sin egen katt. Att han har varit inblandad i den här instängningen. Men varför kommer du så tyst? Vad pratar du nu då? Ja. Ja, det var hemskt. Det var jättejobbigt. Är det sällan du hör mig komma? Ja, nej, jag hade... Fan, vad taskigt sagt. Ja, du visste vad den tog. Oh. Det är för att jag sällan är i samma rum, kanske. Så det här, vi kör lite så här. Håller vi på. Håller vi på lite göteborgskt varv. Tar och ger, smällar. Ler men hatar. Så, nej, det gör vi inte. Jag får pussa lite nu. För att visa att det är... Det var himla kul att prata med. Ja, vad roligt att vara här. Ja. Jättekul, Robin. Ja, verkligen. Jag tror vi tar den en gång till. Ja, vad himla... Jag säger inget. Jättekul att prata med er. Stort fortsatt lycka till med Kids. Tack. Och 6 maj, Eurovision Song Contest. Yep. Stort lycka till. En stor applåd till Anna Mannheimer, Peter Apelgren, Sanna Nilsson!